Olle. Hej. Vad gör vi här då? Ska äta kolbullar? Ja, det. Men vad är det här för någonting? Jag ser en här maskin här också. Vi får tända upp. Ja. Vi får stoppa in den där sen alltså. Mm-hmm. Alltså, gå. Jag ska stoppa in löken under. Jobb. Kik ut. Det måste ju vara grym att hacka morötter med den här. Har du ätit den här, Lars-Erik? Du har långt. Det är redan gott det här. Oj, oj, oj. Om. Räckte pulsjet mat. Jajamensan. Ser ut som det är spelolja. Det är spelolja. Men det är inte i ved. Du tog slut på smöret. Ha ha ha!